1960 kom 29 greker till Sverige i en kull som Scania Vabis arbetskommission valde ut i Grekland. Detta var den första grupp av utländsk arbetskraft från södra Europa. I Sverige är numera bara 14 eller 15 av dem kvar. Fyra arbetar fortfarande i Scania Vabis, några har rest tillbaka till Grekland, några har bytt arbete eller har startat egen verksamhet. Nästan alla har samma sociala bakgrund, de har ingen högre utbildning och kommer tanken att stanna ett eller två år och sedan resa tillbaka. Nästan alla är gifta med svenska eller grekiska flickor. Under 8 år har dessa människor försökt, och nästan alla lyckats, bygga upp ett liv som ytligt sett mycket liknar sina svenska grannars liv. Det har fått kulturell och politisk påverkan som förändrat, dock inte från grunden, deras sätt att leva och fatta beslut. Liksom de flesta utlänningar som har flyttat hit har det svårt att uttrycka sig offentligt när det gäller det svenska samhället. Därför vill jag inte vara oärlig och försökte låta bli att envisas när jag märkte att grekerna framför kameran inte vågade säga samma saker som de sagt i de preliminära intervjuerna. De flesta känner sig trots sin mångåriga tillvaro här i Sverige och trots de rikliga materiella tillgångarna ändå främmande, även om några av dem vill bli svenska medborgare. Redan vid de preliminära intervjuerna visade mina landsmän mycket stor rädsla för att komma in på politiska frågor. Detta tyder på att juntans makt och risken för repressalier är stor. Jag möttes ofta med misstro och många sa nej redan från början. Många av grekerna är inte politiskt medvetna och de blir passiva och skådare till diktaturen. Men undantag finns. Vi jobbade, jag med pappa på, med bomull och tobak och vattenmeloner och tomater och sådär. 6 månader eller 5 månader eller 7 månader. Resten 5 månader satt i kafé. Varje år alltså? Varje år, per år ja. 6 månader eller 7 månader per år. Och resten 5 månader på vintern var vi på kaféet och spelade kort och drack fjus och vin och sådär. Sen en dag jag funderade, hur ska det bli med allt det där? Sitter man 5 månader och jobbar man resten. Och sen hamnar man någonstans kanske skådespelare eller alkoholist eller sådär. Och så att du gör chansen att ska flytta därifrån. Kommer ut till Aten. Det var roligt det där. Kommer till en storstad som är 2 miljoner. Hade jag lite släktingar där, skulle börja söka jobb. Första jobbet fick jag vara det. 5 drachmer per dagen. Per dagen. 5 drachmer per dag? Ja. Inte ens en krona alltså? Nej, knappast det. 5,80 kronor. Men sen funderar jag. Hur kan man leva med 5 kronor? 5 drachmer per dag. Det måste nog vara fel någonstans. Så organiserar mig i Vänsterpartiet, Redarpartiet. Jag tänker att det här partiet kan ge lite mer bredd till arbetarna alltså. Men starkaste dagen som jag har varit på det där partiet och organiserat mig, det var inte livet roligt för mig då, från den dagen alltså. Jag fick inte körkort. Varför? Mina politiska åsikter. Jag fick inte arbetet. Varför? Mina politiska åsikter. Vad ska jag göra? Hur ska jag leva? Okej, jag är mina politiska, det är inte bara jag. Det är flera tusen som är det där partiet. Det är inte kommunister det heller. Mm. Det kan kalla man som en socialistisk parti och sådär. Mm. Hur ska jag göra? Vad ska jag göra? Knacka på en dörr på en arbetsgivare. Då jag ska ha jobb. Då måste man hämta en papper från polisen. Vilka politiska åsikter har man? Får man inte det? Vänsterriktare? Får man inte jobb? Vad ska man göra? Är du... Nöjd? Tillfredsställd med Hesberg? Det kan man inte mycket. Jag har inte väntat så mycket, jag ska tala om. Jag har inte väntat så mycket. Jag visste ingenting. Jag visste bara att jag skulle kastas med en fabrik och jobba bara till natt idag.
Alltså jag skulle sitta hemma och skulle inte kasta pengar, spåra lite och åka tillbaka till Grekland och göra någonting. Men det ändras allting tack vare att jag träffade min fru och sen blev som det blev. Och min fru har hjälpt mig. Hon har jobbat i första åren så skulle vi klara oss. Vi hade ingenting. Vi hade ingenting. Jag hade ingenting. Tänker du alltså inte stanna i Sverige för alltid? Kommer det att bli en demokrati i Grekland och arbetsförhållanden så det är bra. Min fru vill följa med. Då sticker vi alltså. Vill din fru följa med? Ja, det är svårt att säga nu. Kanske. Det beror på under vilka förhållanden man får leva där. Om det blir... Om man kan ha chans att få ungefär samma förhållanden som vi lever här så... Material. Ja, inte bara det, men att barnen har samma chans att växa upp som de har här, skolor och allting som de får. Jag undrar, vill du dina barn att de ska växa upp till svenska? Jo, det är klart. Jag vill absolut att de ska till svenska skolor. I vissa punkter så jag vill inte ha dem. Då kommer jag stoppa allt som jag kan. Alltså. Absolut, jag ska stoppa allt. För att flickan som är 6 år, imorgon blir kanske 16. Jag vill att hon ska hålla på mamma och pappa. Hon ska inte springa på kvällen ut och komma nästa dag på morgonen. Inte. Absolut inte. Kan jag stoppa? Det ska jag stoppa om jag kan. Men alla svenskarna på det är inte dåliga. Skolorna är... Absolut det bästa som jag vet. Demokratiska och de kan det så mycket. Nu ska inte jag ha dem här. Och jag har ingenting emot. Absolut ingenting emot. Mm. Med andra ord alltså att det enda som säga, skulle du vill inte att de ska göra inte att... Ja, det är den stora friheten som har barn idag. För att de kan hamna vet man inte. Då finns narkotika och finns sprit och finns idag. Hur har du anpassat dig till det svenska sättet att leva? Ja, det är inte så svårt inte. Äter man grekisk mat och pratar man grekiska. Min fru kan grekiska och mina barn håller på att lära sig. Och jobbar man. Det är inte mycket skillnad. Vi har inte så mycket främmande svenska i alla fall. Bara min svärmor och min svärfar. Men sen har vi mycket med greker att göra. Kommer de hit och vi åker dit och så vidare, så vidare. Ja, om Sverige jag hade hört mycket hemifrån. Av några sjömännen. Några kobisar som hade varit tidigare här som turister. Och jag har läst från böckerna. Hade mycket bra land och mycket avancerat kan man säga i teknik och i allt möjligt. Så när vi såg den annonsen i tidningen att Scania Vabis skulle behöva för sin fabrik folk. Då jag gick och anmälde mig, så vi gick i test upp till, jag kan inte säga exakt hur många personer vi var, men det var ganska många i alla fall. Vi gick igenom test och fick den första gruppen 30 stycken. Mm-hmm. Anpassningen, det var lite svårt i första månaderna förstås. Mm-hmm. Men sen med tiden... Det börjar bli lite mera van, det kan jag inte säga direkt, men det börjar anpassa mig i det svenska systemet, i det svenska vanor som svenska folket har. Det var svårighet med språket. Det fanns vilja. Jag såg av mera arbetskamrater och av många grannar som... Vi träffas på bussen och vi träffas ut på stan att vi skulle umgås. Svenskarna? Ja, men det var svårt att förstå varandra.
Men sen med tiden, det blir bättre och bättre och jag har redan flera vänner. Men nu med skolan, det finns ingen ledig tid. Ingen ledig tid? Nej. Nu du tror att genom din vidare utbildning kommer att förbättra din anställning i Scania Vabis? Ja, som det är självklart att när man är utbildad och studerat på något sätt i vilken yrke som helst, det får en bättre både på arbete och lönen och allt. När räknar du med att du ska bli färdig med studien? Ja, det kan se ta lång tid det där. Det vet man inte. Jag jobbar här från 1960. Och sen på semester jag ordnade och kommer brorsan hit. Jag fick tillstånd från Scania Vabis och han började där 1964. Och nästa semester hämtade jag mamma och syster tillsammans hit. Så vi fick lägenhet så vi bodde ihop allihopa. Betalt, det är bra betalt, men det kan inte spara pengar. Du kan inte därför spara. Det alla kostar så mycket. Och hyra och varorna. Så det kan inte bli någon pengar över. Det var väl från början inte... Det var ingen avsikt liksom att komma till Sverige. Jag hade tänkt mig åka till Tyskland då. Men en gång, en dag liksom, dagarna innan jag hade åkt ifrån Egypten var jag bodde alltså. Så träffade jag ett par grabbar på en affär som jag kände liksom. Och de hade varit här i Sverige. Och de pratade om Sverige och att det var bra, det var fint och det var rent och det var trevligt. Och det var flickor och sådana saker så att man tyckte att man skulle komma hit och se hur det var. Jag kunde inte på några dagar liksom avgöra om det var drömlandet eller inte. Så jag tänkte liksom att jag är en faktaman. Jag tänkte att jag ska stanna ett tag här och se om det stämde eller inte. Och det gjorde jag. Och idag alltså efter 8 år så stämmer det. Stämmer det, var drömlandet? Drömlandet, det är väl egentligen väl mycket sagt va? Om man säger drömlandet. Men det är ett land liksom som man kan komma fram. Man kan förbättra sig. Utan kontakter alltså, det är väldigt viktigt. Men utan att man har kontakter med högre position som vanligtvis? Ja, det där vanliga liksom som vi har i båda länder. Va? Att man ska vända sig till den ena gubben liksom en kusin till den andra gubben är morfar till någon högre tjänsteman någonstans och på det sättet. Du sa våra länder. Ja. Du menar att... Jag är lite splittrad, ja. Jag är grek, född i Egypten. Så därför jag ser våra länder. Sen trodde man att man skulle få arbete efter den utbildning som man hade. Och det är fortfarande det är samma film med alla utlänningar som kommer hit. De tror att jag är skomakare. Alltså jag har varit skomakare i Grekland. Här kommer jag och jag ska skaffa mig arbete som skomakare, alltså som yrkesman. Men sådana möjligheter har inte Sverige att ge. Alltså. Det är ett industrialiserat land. Alltså det går inte att hålla på med tråd och nål och sådana saker. Eller i mitt fall till exempel om jag skulle bli någon sån här kontorstjänsteman eller något liknande. Va? Mm-hmm. Och det är där liksom som det kniper. Alltså. Mm. Man trodde att det kostar lika mycket som det kostar hemma hos oss. Att man tjänar mera pengar och att man skulle få fortsätta i det yrke eller det utbildning man har. Jag tror nog att de är lite reserverade, de är lite garderade för att de vet inte om du som utlänning talar deras språk va. Så de kan inte kommunicera med dig.
det första. Sen är de också värderade för att de vet inte vad du har liksom för sorts mentalitet, hur du talar. Och svenskarna är i alla fall ett folk som tänker annorlunda vad vi gör. Så de tänker på ett annat sätt. De ser livet på ett annat sätt. De omgås på ett annat sätt. Så jag tror nog att svenskarna, de är inte emot utlänningar, om vi säger så. Va? Men däremot, de tycker att det är svårt på sätt och vis att komma i kontakt med utlänningar. För att det finns de här faktorerna. Va? Hur ska vi möta den här personen? Va? Hur ska vi tala med honom? Vad är det för ämne vi ska tala med honom? Nej, men det finns också samma faktorer eller samma rädsla även från utlänningens sida. Någon måste göra borgen. Ja, just det. Ja, just det. Ja, just det. Jag var som svenska. Som svensk är det väl lite för mycket sagt, men jag känner mig väl så gott som. När du kommer utomlands till exempel, när du åker, när du reser utomlands. Om jag känner mig svensk eller om jag känner mig grek då? Ja. Ja, det är lite svårt förstås. Vad tycker du om dina föräldrar när du har giftat dig med en utlänning? Ja, de sa aldrig någonting när jag berättade skulle gifta oss. De har aldrig påverkat mig eller i någon riktning sagt med vad de tyckte. Nu efteråt så förstår jag att de var ganska oroliga i början. Kanske inte var så positiva, men sen har de lärt känna så tydligt. Jag tror de tycker om honom. Det är klart, i början fanns det väl många saker som där vardagliga ting bara som vi var ganska mycket osans och bråkade rätt ofta. Men det har gått bra. Han har anpassat sig väldigt fint. Anpassat sig på din sätt eller? Vi har väl fått gett vika båda två, tror jag, en hel del. Hallå, Mateus. Γεια σου, Ματαράκα. Τι κάνεις? Σε περιμένω λοιπόν, ε? Ναι. Ναι. Γεια σου, Κώστα. Ευχαριστώ, γεια σου. Πόσα τίδεν παρεφέλης βόρτ. Για τρούτε είναι τέα δυσκολή φορά σο χόρτ με βέρδετ οκ λίτε χόρτ με αρπέτες καμά σε αφέρατ βιχάει τις άμα αρπέτσακ και ρίσβερι εμένα δεν σου βιχάει Γκρίκλαντ. Να δει βακόντα βέβαια. Ja, det är klart. Det är bara kvar lite grann. Men det är som vi är inte vana vid. Jag har jobbat i 4 år som kontrollant kan man säga. Men inte. Jag har utbildat mig alltså på praktisk sida. Inte skolutbildning, för jag tycker att mina svenska är inte tillräckligt mycket. Jo, jag hade inte så svårt i alla fall, va? För att jag hade min bror som hjälpte mig så mycket. Mm. Sen det var min svenska också, så jag hjälpte med språket och på jobbet. Och jag hade inte så svårt. Man kan inte ha så mycket väldigt svenska i Sverige. Så, för att vi har att göra mycket med grekiska folket. Va? Jag ser att svenskarna är lite självständiga och de lever överhuvudtaget instängda i huset och de försöker inte ha kontakt, inte ens med sina släktingar eller någonting sådär. Hur ska jag ha kontakt med svenskarna? På vilket sätt? Ska jag komma ut och ropa att svenskarna vill ha kontakt med mig eller någonting sådär? Eftersom de lever på det viset. Men det finns inte någon land som är fältfri. Men på andra sidan, jag ser att jag kan erkänna också att varenda svensk jobbar och försöka att förbättra hela systemet och samhället. Men det skulle bli
en förbättring och skapar man en säkerhet på jobbet och en system till exempel som här i Sverige. En social system? Ja, allt detta. Då skulle jag tänka mig om jag återvänder inte. Även om jag får svensk medborgarskapet. Det betyder inte att jag ska sluta vara grek. Nej. Jag har inte slutat ännu känna mig främmande i det landet. Och jag tror att det behövs lite tid ännu för mig att komma upp i den nivå så att jag kan sluta tänka på det viset. Ja, jag sitter och utvecklar en system för att styra separaturerna i det som jobbar jag, i filmen som jobbar. Är det bara som hobby som du har? Jag vill säga, ja, det är klart det så hobby för oss alltså. Det är kul alltså, att sitta och räkna och samtidigt man kan lära sig mycket. Sitta och räkna och studera allt detta problem som händer idag. Är det någonting som har kommit spontant eller har du utvecklat det? Ja, jag har gått en kurs några kvällar alltså fort med och har lärt mig alltså bara rent mekaniskt hur det fungerar de separaturerna. Så lite grundkurs man får kalla. Och jag har öppnat min intresse efteråt att jag ska göra alltså en liten förbättring. För att detta för elektrisk sida, inte mekanisk sida alltså. De sa att de skulle hjälpa mig att göra en prototyp. Det är för dem alltså i företaget inte så. De som bestämmer alltså att det ska bli eller inte bli. De är inte kanske, som sa min chef, alltså de är inte elektriker som jag inte kan förstå så mycket elektriska, men de vill se en grej som fungerar på riktigt. Någonting bättre än det andra gamla konservativa system som vi har. Har du fått någon högre utbildning sen du har varit i Sverige? Nej, alltså det är inte. Jag sitter och läser själv faktiskt. Jag försöker alltså läsa så mycket som kan. Alltså det är klart svårt att läsa på svenska direkt. Därför du vet själv alltså att det finns ingen ordlista på grekiska. Alltså. Så varje ord som vi inte känner till måste säga till någon att förklara det. Och om detta ord skulle vara tekniskt ord, det är ännu mer svårast då. Teknik ökar varje dag. Om jag följer inte teknik efter steget på steget och låta några stegar inte följa efter, då kommer jag efteråt inte förstå då utvecklingen som kommer för teknik ibland. Jag jobbar inte riktigt alltså, intressant arbete. Det är bara mest som man kallar som tempoarbete. Jag skulle vilja ha haft mer kvalificerat arbete, tekniskt arbete. Men det att man ska få att göra lite mer kvalificerat arbete, det måste ha någonting, papper, någon skola eller liknande saker. Annars de i dagliga en arbetsgivare förstår inte att det jaha, han kan alltså. De vill se papper. Papper säger då om någon människa kan eller inte kan. Ja, jag försöker gå. Jag går i skolan så läser mig lite svårt för mig att få någon av den papper. Men det dröjer lång tid innan jag får faktiskt den här papper. Men det finns faktiskt tålamod för mig och vilja. Hur är det att vara gift med en sydlänning? Ja, det tror jag inte. Det är så stora skillnader egentligen. I varje fall inte med Konstantin. Det är det enda jag talar med om. Det är inte så stor skillnad jämfört med svensk. Tänker ni att komma till Grekland? Nej, jag tänker inte att du kommer till Grekland någon gång. Någon gång? Inte någon. Ingen gång faktiskt. Alltså det skulle jag tillbaka i Grekland någon gång
precis om skulle Grekland bli som tänker jag, men denna gång kommer inte någon kanske. Så det betyder att jag kommer inte. Man ska inte tro att det här var kanske lite bättre för en vanlig människa. Man ska vara vanligt arbetare, vanlig människa. Jag tror inte det här ändrar sig något speciellt. Så mycket. Ja, det är klart. Nu ser det lite hårdare. Men för en vanlig arbetare tror jag inte det har ändrat så mycket. De system som ligger idag i världen, jag är emot. Jag inte gillar. Det är bara för dem, för somliga människor. Mm. Som vill bara kunna hålla sin makt. Det spelar ingen roll om vänster eller höger eller centrum eller hur som helst. Mm-hmm. De bygger politik så gott som kan för att ska hålla sin makt. Eller om inte ska de försöka att öka så kan mera sin makt som har. Om inte vill kan öka, de försöker att hålla detta istället. Men jag tror inte idag, min personliga sak, att någon gång politik idag är det så att det tänker varje gång att öka standard för folket och göra en bättre liv för folk alltså. Att jag vill att bli svensk medborgare, det finns massa faktorer som spelar stor roll. Mm. Man tar bort detta bekymmer som har idag att komma ihåg varje gång, när slutar arbetstillstånd, att det ska gå i polis och göra en ny arbetstillstånd och massa andra saker. Så man kan inte resa till vilket land som helst. Nej. Pass skriver, en grekiska pass skriver, alltså vilka länder får vi att resa? Om jag är svensk, då har rätt att jag ska kunna blanda mig på svenska politik. Så skulle, och alltid som jag tänker och vill att du kan resa det som parti som jag vill alltså. Men nu som jag är utlänning, jag är inte svensk alltså. Det har ingen rätt faktiskt. Så tycker jag på en sätt att det är inget bra. Att det är någon utlänning som inte är svensk medborgare, att du ska kunna ha rätt att rösta. Och jag tror verkligen att svenskar har många, har fått många, kanske alltså, men jag tror verkligen att det har fått från utlänningar somliga fina tankar. Sopa på namnet, passi mamma nika pannet. Sopa på namnet, passi mamma nika pannet. Auto auto homma, inne te kosas ke te koma. Tu me to, tu selines, kaliksanas di mahi. Ελευθερία ή θάνατος, το λάβαρο μας γράφει. Μπράβο, παιδί. Θα δείχνω άλλα.